Allting är ut. Kolla vad du gör. Ät då, Travis. Så du måste äta själv. Får du äta själv? Han vill inte. Det är så gulligt. Mat överallt. Och så lekar lite grann, vet du. Ska man göra lite så här? Travis, titta på pappa. Travis. Travis. Vad duktig du är. Men du ser lite sådär... Du har mat lite här och där, va? Och så slår han av hans sida. Duktig du är, Travis. Får han mycket i mun? Ja, lite. Säger du det? Ska du äta själv? Nej. Han vill inte äta själv. Är det gott, Travis? Är det gott? Är det gott, Jeremy? Uff. Nu fick du ingenting på skeden där. Nej, men du mat överallt nu. Nej, men. Oj. Oj. Travis, här är maten. Travis.